Hjälten egentligen är. Men nu tapp, nu tapp, nu men... Ja... Är det Junkrat? Nej, jag får faktiskt ingen aning, Hallå? Nej men det var, jag kom på det. Jag ser inte vi kickar. Jag kom på, alltså kolla, jag kom på det när vi körde till förra gamet eller förra någonting sånt. Så kom jag på att, fan vad den hjälten slår jävligt hårt egentligen. Men sen så nu så tappade jag, jag vet fan. Jo, men det var någon som egentligen, som de borde nerfa. Men jag, nu tappade jag bort vem då, alltså. Jag är så sorry, jag kommer ju nerfa. Alltså, men det konstiga är att så här, hon spelas inte super mycket och alla är pubs. Alltså, men jag är competitive så här, hon har väl pubspelare, alltså. Det är den bästa jag har hänt med. Ja. Apar är uppe. På mig här nere. Med Genji. Jag tar honom om de där två. Ah shit. Det Reaper är död i alla fall. Jag behöver hjälp här borta. Ja, så kommer jag med jättelite HP så lyckas han döda mig. Vad är de nu? De är på pointen väl? Det lät som det i alla fall. Det kommer ju ett visst ljud då. This old dog's learned a few tricks. Eller? Ja, ja. Fuck! Where does Reaver dead? Dock har jag fan ulti. Jag behöver hjälp. Alltså, vad heter han? Genji eller Senji? Genji. Han är fan anti-soldaten alltså. Ja, han är väldigt bra. Alltså det går typ inte kontra på mig. Men jag kan inte springa ifrån han heller, för han är så jävla snabb. Men jag kan inte hoppa eller. Är det värt att gå fram ens? Ah, fuck, nu dör jag. Nej, nu dör jag. Jag backar då. And she's back in the game. Armor, come get it! Sorry Måns, jag tror fast det var jag som dödade det där nästan. Ja, jag är med. För när jag fanns på att byta till Bastion här. Här är Bastion jävligt bra här inne. What? Ja, alltså Hansos som flickshotar dig så störigt. Jag är Bastion här. Vi behöver nästan en Pharaoh här alltså.
Jävlar, fick vi en politisk skada i alla fall. Yeah. Alltså Discord Orbit är så jävla bra. Fy fan vad den gör med damage. Pusha inte för långt nu. Nej, jag är inte så det, jag är bara Tracer, så jag menar jag kommer vara här och vara. Hoppa! Alltså han är bara ute efter mig, så ni får ju ta och döda honom då. Alltså jag ska inte gå in i hans skyddsbubbla dock. Det är det dummaste jag kan. Nej, men han siktar ju bara på mig. Alltså jag kan inte hjälpa vem man siktar på. Nej, men ni borde ju kunna döda honom om han fokusar mig. Jag tror han skulle fokusa mig först. När han hoppar in. Jag kommer till höger här. Var det du som gjorde det eller? Av apa. Vi har en apa ovanför Smås. Eller någonting. Här uppe. I've got you in my sights. Jag fick han innan han poppade den. Fan, bra. Fan, han var ju inne bland oss alla liksom. Vi chillar lite. Du kan säga det till de andra Måns också. Du vet det. Nej. Genom att göra så här liksom bara klicka i, vad är det, paragrafknappen. Mig är uppe på andra byggen där borta. Ja. Jag ska se om jag kan se den här från. Armor. Yeah, baby. Men nu under till. Jag dödar henne. Nej. Reaper död också. Armor, come get it. Hur ser det ut där borta, Jarl? Var är de? De är här ute. Han som var ute hela tiden. Jag får bara gå ut. Liksom. Apa går bananas, han dog. Jag tar hand om deras soldier där borta. Mail. Jag kommer inte loss isen. Nu behöver vi lite hjälp. Oh, gud! Aj! Nu blir det, nu får ni köra defensivt. Nice. Jävla Bob dödade han. Low Bob. Jag lever där fan. Oj, jag one shot. Då kommer han nu. Jag stod där uppe, men jag vill inte stå där uppe längre. Alltså, du skojar, jag hade 200 HP och hon dör mig med ett sån i liten isprick i huvudet. Nej, det var två faktiskt. The war goes on. I've got you in my sights. Nej, fick han den på mig där. Då vinner de. Han har bara gått ut vid andra hållet så man kan ha varit du. Player of the game. Lolman. Lolman, ja. Var är den? Nu lägger han sin ulti där. I've got you